Johan Nilsson, du sågs i början av förra säsongen som högerkanten bakom Marcus Enström och sen så klev du in på den positionen och gjorde bra ifrån dig och sen så klev du plötsligt upp på 9 meter och började göra mål också. Hur ser du på fjolårssäsongen? Nej, för mig personligen gick det väldigt bra förra året. Jag fick en väldigt positiv utveckling och så när man får förtroende så måste man liksom, då känner man att man kan utvecklas och det tycker jag att jag gjorde. Sen lärde lite med att Enström fick operera sig, då får man ju chansen och då får man liksom ta när det kommer. Så tycker jag det är bra om man fick förtroende om man kommer in i det. Att du klev upp på 9 meter, var det en överraskning för dig själv också? Ja, man tänker innan säsongen så var det nog en överraskning för mig. Men när jag var yngre så spelade jag alltid på 9 meter, så det är inget nytt för mig. Jag är liksom inte rädd för det, så det är egentligen bara ut och dit och göra det man kan och köra på liksom. Vilken position är du mest bekväm i? Nu skulle jag nog säga att jag är mest bekväm som högerkant, eftersom att jag är på högerkant nästan alla träningar och så. Men om du skulle fråga mig för 3-4 år sedan skulle jag nog säga höger nya, men nu är jag nog högerkant. Betyder det att du föredrar att spela kant? Jag skulle nog säga att min största potential är som högerkant, ja. Är det sagt något inför den här säsongen vad du ska spela? För nu finns ju både Fagerlund och Wetterbrandt på höger nio. Ja, som start är nog som högerkant. Sen vet man inte, när det kan komma skador hit och dit, så jag kommer säkert få spela någon minut på höger nio också, men som på starten är det nog som högerkant. Du har ju en annan fördel som kant och det är att du kan kliva in och spela tvåa bakåt. Trivs du med den sortens ansvar? Ja, jag tycker nog att det nästan är bättre som två än som ett också. Jag tycker det är roligare för då kommer man in mer i matchen och man får lite crosskontakt och tar lite mer ansvar och sånt. Så det, jag tycker det är mycket roligare att spela två. Vad har du för förhoppningar på din egen säsong nu? Nej, jag vill fortsätta spela, jag vill fortsätta utvecklas och vi tar mer ansvar och med de avgörande situationerna liksom. Och sen har ju Enström kommit igång också med en riktig försäsong, så blir det liksom en konkurrenssituation, så det ska bli roligt. Hur ser du på konkurrenssituationen? Är den triggande? Nej, det är bara positivt. Men förra säsongen så blir det inte riktigt konkurrens när han blir skadad och opererar sig. Och då, men konkurrens är alltid positivt, så det ser jag bara positivt på. Vad tror du att laget Alingsås kan åstadkomma då? Vi kan nog vara med och slåss i toppen som förra säsongen. Förra säsongen var lite mer som en outsider och ingen visste att vi hade oss. Nu vet folk vi har oss, men samtidigt så har vi samma trupp och vi har blivit ett år äldre. Så jag tror vi kan vara med och slåss i toppen. Vilken roll tror du att Estrad kommer spela i fighten om de översta platserna? Det tror jag och hoppas jag. Vi kommer ha väldigt stor fördel av. Vi ska försöka få samma inramning här som i Norrlaga. Visserligen kommer det kanske bli svårt, men det är något man måste sträva efter. Så det ska nog bli riktigt bra, tror jag. Hur ser du tillbaka på de två första matcherna som var här förra säsongen? Med glädje, men det är väldigt bra tryck. Jag menar, det slår nästan matchen i Kristianstad med trycket också. Och det, men det är en annan sak att ha det i ryggen och det emot sig, så det är bara med glädje. Du, vilket lag tror du vinner grundserien? Jag som tippar att Lugi vinner grundserien. Och på vilken plats slutar AK? Vi kom femma förra året och vi skulle bli bättre, så fyra får jag säga då. Vilka två lag spelar SM-final? Jag får säga vi och Lugi då. Vem blir AKs bästa målskytt? Borgstedt. Och vem blir elitseriens skyttekung? Dolk.